Tjena tjena! Nu ska jag förklara när det är dags att tvätta trissorna och när det är dags att slänga dem. Så vi börjar med rubbingtrissorna här då. Så har vi 3 olika stycken, både när den är ny och när den har använts ett tag och när det verkligen är dags att tvätta den. Så att, som vi har pratat om tidigare så kör vi alltid med den här trissborsten och rengör trissorna efter varje yta vi polerar för att hålla igång dem så länge som möjligt och kunna jobba med trissorna så länge som möjligt. Men när de väl börjar bli mättade, som ni ser på till exempel den här trissan, då håller den inne värmen, och vilket gör att då trissan går sönder betydligt mycket fortare. Så man spar på trissorna i längden genom att se till att byta ut dem när det är dags då. Så till exempel den här högra trissan då, den kan vi köra ett tag till med, medan den här vänstra då är dags att tvätta. Och det som kan vara bra att veta med de här rubbingtrissorna, de här som har ull, är ju då att de börjar släppa efter ett tag på kanten när man använt dem många gånger. De här brukar man kunna tvätta i tvättmaskinen men 3 upp till 5 gånger. Men sen blir det att skummet här och själva ullfilten börjar lossna. Och då börjar det bli dags att slänga de här. Så det var kort om rubbingtrissorna. Och sen om vi går över till polish-trissorna då, alltså sådana här traditionella skumtrisser. Så på samma sätt där, så den här trissan börjar bli ganska kakig, dags för att tvätta i tvättmaskinen. Medan den här kan man fortsätta med ett tag till. Och det är samma sak här då, att när de blir mättade så då börjar skummet gå sönder och lossna och gå sönder. Och samma sak med skummen, så om man går på en så här kapellknappar och grejer så kan man riva sönder dem. Och då skulle jag rekommendera att man slänger dem, för att det blir vibrationer i maskinen och de blir jobbigare att polera med när de är skadade. Och sen som sagt samma sak här, de här brukar man kunna tvätta 5 gånger i maskinen utan problem. Och när man tvättar i tvättmaskinen så kör en 40 grader flytande tvättmedel, ingen sköljmedel eller något sånt där. Ska det funka galant. Och sen de här vaxtrissorna då, de behöver man inte tvätta överhuvudtaget, utan de ser man bara till att de är rena. Och de kör man på med egentligen tills de börjar falla sönder. Där vi kan köra med en sån här trissa och vaxa 10 hela båtar ungefär utan problem. Så kan det vara smart att ha dem i en liten påse eller något så att de inte kladdar av sig och skyddar dem mot smuts. Och sen den sista trissan då, en sån här dubbelsidig ulltrissa, långhårig ull. De kör vi rent så mycket det går med trissborste, och när de börjar bli riktigt mättade så då kör man dem i handfatet och försöker krama ur dem. Kör den här i tvättmaskinen så kommer det se ut som du har dödat ett får i maskinen. Så bara gör rent dem under kranen och sen så kör full fart på maskinen och spola ur, så skjuter ut vattnet ur dem. Så det är bra att tänka på med trissorna framöver.